Oh! Fan, inte i köket, din CP-unge! Brinner i köket! Vi kan väl säga förlåt om det här då? Förlåt, Erik! Med din jävla förvridna, äckliga jävla... Kuk. Pissunge. Jävel! Det var ett jävla... Jävla ås. Vi kan väl säga förlåt om det här då? Pappa ska aldrig säga så mer. Det var jävligt dumt. Förlåt! Förlåt. Vet du vad jag tänkte? Du vet, han skulle ju ha någon... Han står honom utåt, va? Du är kina så här liksom. Så sitter där inne på toppen. Bara blekar och blekar. Ja. Han ser ut, va? Men han kan knappast vara skogsmull, va? Jag har en idé. Jag har en jävla bra idé. Du och din son... Nu ska vi göra något ihop, tänkte jag. Mm, vad är det? Kom in, okej? Ja, visst. Hej. Vad gör du? Inget. Du, vi ska köra där ute nu. Jag tänkte om du ville vara med. Va? Varuindustrin är större än Hollywood. Större än musikbranschen. Dels säger att det som vi håller på med, att det ska vara fel, snaskigt och ful. Snaskigt och ful. Men liksom, i så fall så är det hela människorasen som snaskigt och ful. Som det är fel. Vi ser bara till att serva folk med det jag vill ha. Nej, vänta, inte. Du vill hålla kameran och sådär? Nej. Okej. Okay. Då vet du att vi är här ute i alla fall. Om det skulle vara något. Ja. Hej. Mm. Hej mamma. Det är jag. Jag vet inte vad jag håller på med. Jag vill fråga er två. Varför har du så stor kuk? Jag tycker att jag har en stor kuk. När jag känner för knäna så är det hela lägenheten. Jag kommer att dö, men jag bryr mig inte! Ja! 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 Jag kommer att dö, men jag bryr mig inte! Jag bryr mig inte! Ganska lagom. Ja, sist ska du inte ens andas när du tryckte ner i halsen på. Ganska lagom. Ja, jag känner mig inte glad precis just nu. Din jävla backerfitta. Bra, va? Jag går hela tiden med det nu. Kom igen. Ja. Tänd hålen. Båda hålen. Tänd ut. Jag ska se insidan. Så tänder du ut. Jobba med båda händerna. Precis. Jobba med båda. Jag ska se insidan. Vet du. Tänd det jävla hål. Ta med fan. Ja. Ordentligt. Gecko, titta. Se vad längtar. Ja, det var ju trivsamt det här, tycker jag. Ja. Jag trycker in det. Perfekt. Jag får nog. Ja, grym. Jag har en rätt stor kuk alltså. Ja, det har en jävligt stor kuk. Jag har lagt märke till en grej och jag tycker... Liksom, tycker inte hon luktar lite grann? Eller tycker inte du det? Ja, men det har ju inte länge. Jag känner det någon gång liksom när jag knullar den, för att jag vågar inte säga det till. Det är tvål, det är deodoranter, det är parfymer, det är hela jävla parfymshoppen. Ja, alltså, det är ett litet fett tål, förstår jag. Visst. Hela tiden rakar hon sig. Okej. Okay. När hon inte rakar sig, ja då tvättar hon sig. Ja. När hon inte tvättar sig, då rakar hon sig. Så luktar hon illa. Tvättar sig, luktar illa. Ju mer det luktar illa, ju mer tvättar hon sig. Mm. Så tvättar hon sig ännu mer. Så luktar hon illa ännu mer. Don't fuck with the nature, förstår du det? Nej, men det är ju. Men don't fuck with the nature. Vad pratar ni om? Tala om din fitta. Va? Att den luktar äckligt. Jag ska hjälpa dig. Alltså, det är inte så där precis. Jag ska hjälpa dig med det dessutom.
Bara lite grann liksom. Men bara idag har du det. Fan, du tvättar det för ofta fan kanske. Det kan nog vara det säkert. Don't fuck with it. Nice. Ja, helt enkelt det. Förlåt. Vadå, ska ni ha den där på er? Ja. Ja. Vi tänker göra på det här sättet att vi ska döda dig helt enkelt. Och vi har våldtagit dig med det här baseballträ. Men det är sant, vadå? Lyssna på det här. Släpp min kuk. Släpp min grej, säger jag till dig. Men Gekko, sluta. Vadå sluta? Jag slutar aldrig. Piss. Jävel! Det känns det måste till. Så kan det kännas, ja. Du. Vad fan håller ni på med? Nej, men det här är bara på låtsas. Ni är helt jävla sjuka i huvudet. Det är ingenting, nej. Erik, det är bara på svar. Allt är bara på svar. Test och lugn. Helvete. Test. Bra mig inte! Det var skoj, fattar du inte? Det var bara skoj. Skit den där jävla horan. Pissvridnad. Jag vill spärma inte vad hon är. Så du står inte pall för någonting eller? Pallar för fan ingenting. Ja. Erik. Ja. Det här var bara på skoj, du. Allt vi gör här inne är på skoj, det vet du. Kan du svara då? Fan, vi tycker det är så jävla roligt. Kan inte du också tycka det då? Kom igen nu då, Erik. Va fan? Häng med lite grann. Okej, va fan, inte neka till någon som inte har provat. Men jag vet ju inte om det är roligt. Det är kul. Det är ska riktigt cykla? Kul. Kan man inte säga nej till? Först man har provat att cykla, det kanske är skitkul. Skjut någon för fan. Gud, vad fan har han varit när det här hände? När han tar hem!